Hej allesammans, god kväll. Nu är på väg hem här från dagens cykeltur som gick till Marbäck med omnejd Ulricehamnsbygden söder om Ulricehamn. Sitter här nu på och tar en liten paus med kaffe med sån här liten energibar och lite kaffe och lite bullar. Så nu är jag på väg hem då. Sett på Källebacka säteri och fikat och upplevt bygdens historia. Det är ett gammalt säteri som grundades av kronan 1700-talet. Och så passerar vi förstås den gamla staden Ulricehamn. Ja, jag kallar det Bogusund. Nu är det så yta samhälle här. Samhälle. Väldigt fint. Det visste man här. Så är det. Men det är viktigt när man ger sig ut att man har bra med energi. Om det börjar regna. Så jag tänkte nog att jag inte ska säga så mycket mer. Tack för mig.